Hej allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra ett fullt ansikte med smink där ingenting kostar över 100 kronor. Det här är en så rolig serie. Jag har gjort några sådana här tidigare och de här är bara så kul. Så ingenting över 100 spänn, allting kommer vara länkat nere i beskrivningen. Men nu hoppar vi in i dagens video. Glöm inte bort att trycka tummen upp om du gillar videon. Prenumerera jättegärna och nu kör vi. Det första vi ska göra är att fixa brynen. Och det här är en av mina mest använda brynprodukt just nu. Ni ser kanske hur den ser ut, men det är framsidan är rätt bortskrapad också. Det här är Catrice Brow Fix Soap Stylist. Det här är alltså deras brow soap, och det som jag brukar göra är att jag häller lite vatten eller setting spray, vad jag nu är i närheten. Sen jobbar jag ihop det till en paste och sen låter jag den sitta lite grann så här på spoolin. Och den här spoolin som jag använder, eller den här verktyget, är Anastasia Beverly Hills typ, den är till för att trycka upp så här brynverktyg. Och det jag helt enkelt gör är att jag borstar igenom det här, gärna åt alla kanter i mitt bryn. Om ni hör lite så har jag öppet ut och hunden springer runt här, så ni får leva med det för det är för varmt. Jag jobbar in det i hela brynet åt båda hållen. Och sen låter jag den sitta en liten stund. Sitter och håller på med telefonen eller vad som helst, för att den liksom ska bli, den ska helt enkelt börja stelna i brynet innan jag trycker upp dem. Och det är så jag jobbar med de flesta grejerna. Ni vet att min absoluta favorit just nu är ju NYX Brow Glue, som för övrigt typ är slut. Ni ser den ser sliten ut. Och jag jobbar med den lite på samma sätt. Får in den överallt i brynet. Jag jobbar likadant med Brow Freeze, alltså med allting. Jag trycker in det i brynet, borstar det där det ska vara. Och sen låter jag det här sitta en stund tills jag, ja, stylar dem. När de har suttit lite grann så borstar jag bara upp dem på plats. Jag kommer att göra det här bättre om en liten stund. Det blir liksom, ju bättre, alltså ju längre du väntar desto bättre kommer de liksom att hålla. Så jag brukar gucka i det här innan, vad heter det, innan jag gör mina ögon och allting, så att det inte förstör någonting sen när jag gör ögonbas och så. Så att det kommer bli perfekt, jag älskar alla fall browfixen. Det här har blivit en ny liten baby hos mig. Det är från Revolution och det är deras Ultimate Eye Base. Jag har den i light, den är lite ljus för mig, det är det enda negativa. Men jag älskar nog ta med fan den här bättre än vad jag gör P. Louise. Men det säger jag inte än, jag har använt P. Louise i så många år att jag måste testa den ännu mer. Men jag älskar den jättemycket i alla fall. 89 spänn på Lyko, hur värt som helst. Jag tycker i alla fall löjligt bra om den här ögonskuggsprimern, oavsett om den är bäst eller inte. Jag tycker den är skittrevlig. Som sagt, det enda som stör mig är att den är lite för ljus för mig. Men oftast så lägger jag mycket ögonskugga när jag har det här, så det brukar oftast inte vara ett problem. Och dagens ögonskugga är de här. Det här är fyra stycken singelskuggor ifrån Berry M. Och jag har de här, jag har flera, men jag valde ut de här fyra. Det är Love Letter, Limitless, Mellowed och Sultry. Superfina, det blir som en liten rostig rosa historia som passar jättebra ihop med nästa produkt som jag planerar att använda. Så de här fyra tänker jag att jag ska njuta av idag. Jag börjar då med den här mörkaste som heter Limitless, som är en mörkbrun. Och den kommer jag lägga i ytterkanten utav mitt öga, uppe på ögonskuggsbasen. Jag kommer göra ett half cut crease idag för att nästa produkt tror jag kommer göra sig jättefin på det. Så jag lägger bara den här i ytterkant lite grann. Ute bara på mitt absolut mörkaste del. Inte för långt upp, inte för långt ut. Alltså gud, Berry M's skuggor är helt fantastiskt pigmenterade. Det här har jag pratat om förut när jag använt deras ögonskuggspaletter. Men de är verkligen jättefin. Ögonskuggspaletterna brukar kosta sådär 129-100 någonting. Alltså förstår du, 129 till 159 kanske. Finns både färgglada och neutrala. De är superfina verkligen. Men jag ville verkligen testa de här ögon, eller singelskuggorna, för det har inte blivit av. Och vad passar bättre än i en 100 kronors video? Men vill ni som sagt inte köpa singelskuggor så kan jag verkligen recommend the big ones från Berry M. Sedan tar jag den här nere som heter Mellowed. Och lägger på ytterkanten utav ögat. Jag ska dra in den mörka, men jag vet inte riktigt om jag ska dra in den mörka riktigt hela vägen. Så jag lägger den här ute först. Oj vad pigmenterad. Och lägger den då i överkant för att mjuka upp den här mörka. Jag vill inte riktigt ha det så mörkt. Bara nästan. Jag drar in den ungefär så. Jag kanske inte gör ett half cut crease, utan jag kanske gör den mer
tänk sotning liksom, eller den färgad sotning, att det är mer ostrukturerat. Hur tänker ni, vad är hon har för nästa produkt? Men jag ska visa den, för den behöver lite demonstration nämligen, nästa produkt. Så jag vill inte swoosha förbi den. Men den är i alla fall superfin. Och sen tar jag bara en stor fluffig pensel. Den här enorma fluffiga är ifrån Hiccup. Jag stör mig typ lite att den är så här stor, för att den är lite för stor på min ögonform till och med, som är väldigt, alltså jag har väldigt mycket utrymme. Men den är väldigt fluffig och fin, så jag fortsätter att använda den, men det stör mig nästan att den är så här stor faktiskt. Hur bra den är. Superfin färgkombination valde jag. Som sagt, de här har jag fått hemskickade från Barry M för ett tag sedan, men inte riktigt hunnit använda. Sen när jag har blandat ut den ljusa så gott jag vill och som jag kan, så tar jag lite av den mörka igen och ser till att kanten mellan skuggorna är bra bländade. Jag kan absolut gå tillbaka sen och göra det, eftersom jag då inte kanske gör ett superstrukturerat. Men det är nu du kan blända om du vill. Men de är jättefina och de beter sig jättefint. Jag kommer ta båda de här skimrarna nu. Jag kommer bara blanda dem, tror jag. Och lägga här precis. Jag struntar i den innersta delen, och det kommer ni som sagt förstå alldeles strax. De här heter då Love Letter och Sultry. För att jag vill ha en skimmer vägg mellan den här skuggan och vad vi nu sen ska använda. Det jag kan säga om de här skuggorna är att de är jättefina. Och som sagt, de är väldigt smidiga. Alltså man kan bara, vi ska se här. Bara, jag tog av locken nu, så jag vet inte riktigt vad jag ska hålla. Men de här går liksom bara att ploppa ur ifrån varandra och bygga så mycket. Och de sitter liksom rejält, men de är lätta att jobba med. Och locken var liksom bara att ploppa på eller av. Sjukt smidigt och superfin formula. Det här var liksom, jag bara ploppar på de här så här nu när jag inte längre behöver hålla dem öppna. Superenkel att jobba med, det blev en jättefin look. Jag ska definitivt öppna resten och testa dem någon dag. Men de här var jättefina verkligen. Nu då, det här blir stjärnan på ögonlucken. Det här är, och jag tog fram alla tre färger, det här är Wonder, det står Wonder Swipe ifrån Rimmel. Och det är en 2-in-1 liner och eyeshadow. Och jag har använt de här en hel del. Jag ska först visa hur de ser ut på egen hand. Jag har använt de här en hel del, men jag tror inte i någon YouTube-video. Så jag tänkte att det här blir ett perfekt tillfälle. Som ni ser kommer de ut så här som en eyeliner. Men när man har alla tre och gör så här, så blir det en helt magisk färg. Kolla bara. Och det ger en så glitter. Och de här kan man som sagt applicera både med ögonskugga och som eyeliner. Och jag kanske gör en liten combination oavsett. Men jag ska börja med att, precis som jag gjorde nu, gegga ihop dem. Jag ska ha en pensel redo, för den torkar ner ganska fort. Det är det enda negativa, tycker jag. Man får välja, eller det är bra, för att då sitter den ju, men man får ha det liksom i åtanke lite. Så jag bloppar ut lite av varje på min hand. Och det här är som sagt alla tre färger då som finns i de här, men alltså de är så himla fina. Ni ska alldeles strax få se. Kolla. Och smetar ut dem över. Alltså kolla. Och som sagt, man måste jobba ganska fort när man väl har liksom blandat ihop dem. Alltså det är så fint. Jag tror inte ni förstår hur fina de här är i verkligheten. Och de är helt fantastiskt enkla att jobba med, bara man jobbar snabbt, så man ska liksom ha bestämt sig innan vad man ska göra när man väl kör så här. Och det blir en helt fantastisk skugga. Jag har haft de här på mig massa gånger på min Instagram story och försökt att förklara vad jag har gjort, men det, alltså det går typ inte, för den är helt fenomenalt fin. Jag tror att jag kommer att ta de här två ljusare, guld och, alltså de här heter ju såklart saker. Den rosa heter Mega Hottie. Insta Famous heter den guldiga, och den blåa heter, ja du, den har jag tagit bort lappen på tyvärr. Jag vet inte vad den blåa heter, för jag har råkat skrapa av lappen på den, men det blir så fint. Men jag tror också att jag lägger de här två som en eyeliner, och jag väljer de här två för att de är de två juicere. Så jag kör på gold in the middle. De här eyelinerna är i alla fall helt fantastiska, både som eyeliner och som en ihopmixad skugga. Alltså den här rosa har jag alltså använt så mycket, så jag vet inte ens hur jag ska förklara vad fin den är. Den har som en rosa med lite guldigt skift i sig. Helt fantastiskt jädra fint, hörni.
I love it. Favoritmascaran i mitt hem nu och många gånger innan är ifrån Essence. De här kostar typ 40 spänn. Det är deras Lash Princess. Jag använder Sculpted Volume just nu. Jag ska ta på mig ett par lösögonfransar just idag. Men jag har ju äntligen fått lite längd på mina fransar för att jag har kört fransirum och så länge. Och jag älskar de här mascarorna ifrån Essence. Det här är min andra favorit som heter False Lash Effect. Men idag kör vi då Sculpted Volume som är en av mina absoluta favoriter. Och de är så himla effektiva, så himla billiga och ja, så himla bra. Så jag lägger mascara helt enkelt på hela mina fransar innan lösenfransar. Det här är liksom bara ett kort, eller ett tunt lager. Och ändå så syns mina fransar så här mycket. Det har de aldrig gjort innan. Vi ska ha ett par lösögonfransar på och jag kommer att ta på mina ultimata favoriter. Det här är ifrån Depend och det är deras Nova. Jag har använt, jag vet inte hur många par av de här. De är mina ultimata favoriter. Om jag bara får välja ett enda par fransar så är det de här. De är relativt naturliga men händer ändå mycket på ögat. Absolut fantastiska. Och de applicerar jag med mitt Duo franskling precis som vanligt. Så jag gör det off cam och sen så går vi vidare med basen. Så, nu har jag satt på fransarna och som sagt, det här är en av mina absoluta favoritstyler. Och nu ser ni också att typ, nu har mina bryn fastnat där de verkligen ska vara. Så nu kommer de sitta här liksom hela dagen. Alltså de är redan liksom svåra att flytta utan att de känns eller ser crusty. Utan bara fantastiska. Jag älskar den här browfixen. Nu ska vi fortsätta med basen. Och det första som jag ska använda är Essence Hydrating Skin Refreshing Primer. Det är en återfuktande primer från Essence som jag tycker är jättetrevlig under makeup. Och den är som sagt återfuktande, den är härlig, lätt och den ger lite lyster utan att se oljig ut. Jag tycker att den är jättetrevlig, den kostar typ 50 spänn. Och den är bara, det gör jättestor skillnad. Så har du problem, även om du inte är torr i huden om man säger, med att din foundation ser torr ut, då kan en sån här typ av produkt vara jättetrevlig under. Och den är som lite lotionig, eller vad man ska säga, i konsistensen. Så det känns som att den lämnar en bra primande hinna liksom. Över hela huden. Ja, jag tycker i alla fall jättemycket om den här. Jag har gått igenom typ halva snart kanske. Den är supertrevlig. Det står att den har coconut water och hyaluronic acid i sig. Och jag har använt den här en hel del. Jag tycker att det är en riktigt trevlig primer. Speciellt med tanke på att den kostar som sagt typ 50 spänn. Sjukt värt. Foundationen som vi ska prata om har jag pratat om ganska mycket på senaste. Och är en av mina bästa köp 2021, det är Catrice, deras True Skin Hydrating Foundation. Jag testade den här för snart ett år sedan när den släpptes. Men då köpte jag en för mörk färg, jag har använt den lite sporadiskt. Och nyligen köpte jag en ljusare färg som passar mig perfekt nu. Kanske lite ljus, men ge mig en månad till där det inte är så mycket sol kvar. Så kommer den att vara 100% perfekt och den är så trevlig. Fulltäckande, återfuktande, halvmatt, helt fantastisk, jag älskar den här. Den enda negativa saken som den här har är att den finns tyvärr inte i supermånga färger. Utan det är liksom, det är 4-5 typ nyanser beige, vilket är tråkigt. Men jag har i alla fall ett cool cashmere. Och jag tycker jättemycket om den här på min hud. Den är riktigt bra. Jag tar några stycken halvpump, det här sammanlagt kanske är 1,5 pump. Den är i alla fall helt fenomenalt fin på mig. Och min torra hud har typ aldrig sett mer flawless ut. Jag har ingen aning. Det här är typ som en hybrid av min favorit Stay Naked från Urban Decay med tillsammans med min andra favorit som är Anastasias Luminous Foundation. Det här är en svamp som jag har använt ganska mycket på senaste. Den kostar inte 100 kronor så, men det är 3 stycken svampar i och den kostar 169 kanske eller så. Och det är Ecotools senaste Plant Me och den här är skitnice. Den är mjuk och trevlig. Och går som sagt att plantera utomhus. Det är alltså inte plast på något vis. Och den är super nice. Jag gillar den verkligen. Det här är den stora storleken ifrån Trion. Den gick tror jag att köpa i singelpack också. Men jag är lite osäker på vad den kostade. Men jag plockade fram den här oavsett vad priset den ingår liksom inte i. Använder bara smink under 100 kronor. För att jag tror inte att jag har någon svamp igång just nu som kostar under 100 kronor styckvis. Men den här är nog någonstans på gränsen tror jag. Så jag bländar ut den här överallt och som ni ser så är färgvalet riktigt nice. Jag är väldigt svettig idag så jag får typ buffa in den ordentligt i pannan. Det är ju det här med värmen hörni. Helvete.
Så det här är verkligen en helt fantastiskt fin foundation. Förvänta er inte värsta lysten, för den är inte sjukt lystergivande, utan den är en satin finish. Så det måste man tycka om. Jag tycker verkligen att den är verkligen så så fin. Concealern som vi ska använda är från Essence, och det är deras Skin Loving Sensitive Concealer. Det är en mediumtäckande concealer som är fantastiskt trevlig. Jag har 10 light. Återigen här, samma negativa, att det enda negativa är att den kommer vara i några nyanser utav beige, vilket jag tycker är tråkigt. Hade gärna sett den lite mer inkluderande, men formulamässigt fantastiskt trevlig. Lite mer återfuktande än vad Catrice är. Också jättebra att lägga som spot conceal i ansiktet. Men som sagt, medium täckande, superfin under ögonen. Jag har ett puder som jag ska visa er, men ärligt talat, jag har använt den här concealern i ganska många dagar utan något typ av puder. På mig så sitter den superfint utan något puder på, utan den sitter liksom, torkar ner fint utan att kännas för uttorkad. Inte kladda eyelinern, hörni. Men det är så omsorgsfullt har lagt eyeliner så fint. Nej, men den här är verkligen wow. It's super beautiful. Och tillsammans med den här foundationen i Catrice, från Catrice, så är det verkligen ett fenomenalt. Alltså, jag ser så himla flawless ut. Jag har som sagt ett puder, och jag kommer använda den för att vi ska ha ett puder, men ärligt talat så har jag inte satt den här basen speciellt mycket. Det här är också ifrån Catrice, och det är också från deras Sensitive-serie, och det är ett mineralbaserat translucent powder. Så jag tar en liten pensel, just den här är från Katie Jane Hue tillsammans med Spectrum, slår av och sätter försiktigt försiktigt under ögat. Jag vill inte ha så mycket, ingenting sånt, utan bara tunt, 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 lite grann under ögonen. Och lite grann runt min näsa. Och det är mycket också, gärna här uppe på muschen lite grann med. För att jag svettas så himla mycket nu när det är så här varmt. Jag trodde vi hade tappat värmen. Jag trodde att vi var färdiga med det. Tydligen inte. Det svettas som en liten gris. Och mellan varje steg så startar jag fläkten lite grann. Men jag kan inte ha den igång när jag filmar, för det låter bara som en, ja, en fläkt. Det är allt ni hör då. Vissa dagar har det helt enkelt lite gott, men det går ändå relativt bra nu. Så tunna, tunna, tunna lager med puder. Och sen brukar jag gå över tunt, tunt med den andra sidan när jag inte har så mycket produkt. Och bara tunt, tunt liksom smälta av. Plocka upp eventuellt överblivet puder. Mm. De här tre tillsammans är magiska. Och det här är typ 150 spänn ihop. Alltså det är galet. Den här basen är inte, den här skojar man inte bort, kan jag säga. Det gör man verkligen inte. Jag kommer att använda ögonskuggorna som jag hade här över, alltså de två matta, och lägga lite under mina ögon bara för att få dusch, och avsluta med mascara under för att rulla ihop ögonen, tänkte jag säga. Få ihop det helt enkelt. Nästa produkt är de här, och det här är ju någonting som man antingen hatar eller älskar, och jag är på team älska. Jag har alla tre färger, men det här är alltså, jag tar den här bara. Det här är en Multitude Lip och Cheek Penny från Berry M. No! Det har varit varmt. Den här ramlade ur. No! Det här är alltså helt enkelt sån här som man kan, nu ska vi se här, skruva av, förstår ni? Och sätta, jag kan sätta den här under, förstår ni? Och skruva av beroende på vilken färg som jag vill ha. Och det är ju helt fantastiskt. Det är alltså lip och cheek. Jag vet redan vilka jag ska använda, tror jag. Jag tror att jag ska använda den här pennan. Som är lite, lite mer mavig till det här. Och de är bara så fina. Kolla. Alltså de är semi-matta. Som andra ord, de är matta, men de är otroligt krämiga. Den här pennan som jag använder nu är Dare Me. Helt sjukt fin färg. Jag tror att jag ska ta något lite poppigare kanske på kinderna. Den här kanske. Jag målar direkt på. Sen har jag insett att jag tycker om de här bäst med en pensel. Jag har testat de här som sagt lite grann. Men inte super mycket, men jag gillar dem bäst med en pensel. Och den, jag har insett att den här Catrice-basen är ganska matt när det kommer till saker ovanpå. Men den här är så trevlig. Man kan också direkt om man vill använda
Jag ska ta bort den här. Alltså det är så smidigt format. Svampen man målar alltså på själva beautyblendern. Och så på kinden. Det går också alldeles utmärkt. Och det här är då konceptet som jag pratat om tidigare. Att vill ni ha... De här blir kanske lite poppig för den här. Men jag har ingen bronzer än. Så jag tror att det jämnar ut. Så jag vill bara börja den här för att det här är min enda krämprodukt i ansiktet. Men de här är så fantastiskt fina. Och jag var typ lite skeptisk när jag såg dem här. Men vad gud, vad ska du ha på dig? Men alltså de är så fina. Det här, den här färgen har jag använt massor. Nu ska vi se här. Den här heter, ja vad kan den här heta? Nu ska jag se. Så här ser den ut och den heter Sweet Darling. Det är den näst understa. Om de nu sitter i rätt ordning. Det är inte sant, eller det är inte säkert. Men de här är i alla fall vansinnigt billiga och vansinnigt fina. Och de sitter så himla fint på kinderna. Och det här är någonting som jag tycker generellt att folk skulle bli duktigare på nu när det är så inne med krämprodukter. Att använda sina läppprodukter på kinderna. För att det blir en så himla fin liksom. Ja men det blir så himla fint. Jag tar lite mist nu. Det här är Catrice Prime and Fix Spray. Vi ska se, den här ser ut att vara lite sned nu så. Den här påminner mig extremt mycket om Fix Plus. För det är så här: no alcohol, silikoner, mikroplaster, mineralolja, parabens. Det är liksom en, det är en glycerinfuktspray liksom. Så himla trevligt. Så jag låter den sitta på. Jag ska också använda den när jag är helt färdig. Men just för att låsa in alla krämprodukter tycker jag är superviktigt innan jag går över med bronzer och highlighter. Bronzen vi ska använda idag är Ticket to Brazil ifrån Wet n Wild. En av mina all time favorit varma bronzers. Den här är verkligen supervarm. Jag älskar den här. Den går väldigt lätt sönder. Så det här är en ny, jag har haft den tidigare. Den här är helt splittans, splojsans ny från idag. Men jag tycker bara att den här är helt fantastisk. Den är väldigt pigmenterad och väldigt varm. Så jag brukar gilla att ta en otroligt stor pensel. Det här är från Hiccup, deras Powder Deluxe. Jobba in så här. Slå av lite och sen sakta bygga upp färgen. När den är så här varm så tycker jag att man får passa sig så att det inte blir en för... Jag vill inte se ut som en umpa lumpa om ni förstår. Utan försiktigt, försiktigt, försiktigt. Speciellt när jag inte har satt ansiktet någonting. Och speciellt när jag är lite, lite svettig som jag redan har pratat om. Men vi har ju pratat om det här i tidigare videor. Att hela den här sommaren... Så dömer vi inte pannan. Det spelar ingen roll vilken produkt vi använder. Vi dömer inte pannan för det är där jag är som svettigast. Så jag jobbar bara in den här och jag trycker väldigt mycket när jag jobbar med, eller vad ska man säga, med puder uppe på krämprodukter. Och det är ju helt enkelt för att jag inte ska sudda ut krämprodukterna utan jag sätter fast dem istället. Och jag älskar den här. Jag tycker att den är helt vansinnigt fin. Den här bronsen. Väldigt, väldigt billig, väldigt lätt att få tag i. Och ja, jag älskar Wet n Wild. Jag önskar att det kom lite mer av deras nya kollektioner till Sverige. För att de gör så himla mycket roligt hela tiden i Amerikat. Men inte i Sverige. Men jag älskar i alla fall den här. Sen går jag över med en fel sida. Där jag har lite produkt, inte så mycket. Och bara går över den här. To set my base. Och kolla bara. I love you boo. Fatta att inget på det här ansiktet är över 100 kronor. My god. Catrice Clean ID Highlighter Palette. Jag swatchade den här i min senaste haul, budget haul. Absolutely love it, har använt den sedan dess. Det här är en highlighter pensel bara. Jag gillar den här som heter Sunny Day och Radiant Light mest. Men kolla nu. Kolla bara vilken fantastiskt. Jag gillar att ta ganska mycket highlighter. Men kolla bara vilken fin glow. Det är ingen typ av glitter. Där, eller, alltså det är ju skimmer såklart för det är ju en highlighter. Men den ser helt fantastisk ut på huden. Och det lämnar ett så fantastiskt mjukt intryck. Man kan också göra mycket, mycket mindre skarp highlight. Alltså om man inte tar lika mycket. But you guys know me. I love me a good highlight. Alltså jag gör verkligen det. Desto mer, desto bättre. And I'm never leaving that behind. I och för sig så sa jag att jag aldrig skulle gilla lätt täckande foundations heller då. Här är vi ju nu. Ja, inte idag då, men vanligtvis. Alltså den är verkligen så vansinnigt fin att jag kan inte, jag kan inte. Och så avslutar vi med misten en gång till. Det är alltså Catrice Prime och Fix Spray. Det står också att den är vegan.
Och där är jag färdig med min sminka mig under 100 kronor. Eller snarare ingen produkt över 100 kronor. Och vad tycker ni? Själv så tycker jag att jag ser ut som 60 000 kronor. Nej men du vet, alltså det här är så bra produkter. Och allting funkar helt fantastiskt trots att det bara kostar under 100 spänn. De stora vinnaren, förutom ni vet saker som jag redan har pratat om, är ju såklart att göra de här eyelinerna. Alltså de är helt vansinnigt fina. Ni kan göra så mycket roligt med dem. Så de tycker jag verkligen om. Men jag gillar i stort sett allting som jag har använt i den här videon. Eller det är ingenting som är dåligt. Varenda produkt är kanon. Det finns som sagt lite att jobba på vad gäller färgval och sådär på Catrice och Essence. Men utöver det så är det här liksom bättre än många av mina high-end produkter. Så jag hoppas att ni har gillat den här 100 kronors videon. Jag hoppas att du prenumererar om du inte redan gör det. Ni får också jättegärna trycka på tummen upp på videon. Och slå igång notifikationer så gör det mig mycket glad. Ha en jättebra dag nu. Allt är länkat i beskrivningen förresten. Så syns vi igen snart. Hej då!